i den här videon så hade jag tänkt göra en topp 10 mina Dolly Style saker. För som ni vet så är Dolly Style mina förebilder och jag tycker de är ascoola. Och jag har ju en del Dolly Style grejer eftersom att jag tycker deras grejer är fina och så. Och då tänkte jag visa mina topp 10 saker, kanske de jag använder mest och tycker om mest och så. Och berätta just varför jag gillar de här sakerna mest. Och det kan ju vara så att bara imorgon kanske jag tycker att något annat är bättre än en av de här sakerna. Och att min topp 10-lista skulle se annorlunda ut. Men just nu så ser min topp 10-lista ut så här. Vi kan ju ta och börja med första grejen på en gång. Och vi kan börja med ett diadem. Och det är just det här diademet. Det finns väldigt många olika diadem. Och kattöronen är min favorit. För de är väldigt neutrala och de är väldigt fina att ha på sommaren. Och varför just de rosa och halvblommiga? För det finns ju halvblommiga och det är dessa. Sen finns det även helblommiga och det finns i vitt. Och jag gillar just dessa. För att jag passar inte sådär jättebra i färgen vit. Jag vet inte varför, men jag passar inte så här lättare färger så jättebra. Utan jag passar bättre i starka mörka färger och inte så bra i vitt. Så därför föredrar jag rosa. Och jag tycker att rosa är jättefint. Som ni vet, rosa är min favoritfärg. Har alltid varit, kommer förmodligen alltid vara också. Och de här är supersomriga. Så det kanske inte passar jättebra nu på vintern. De går ju att använda nu på vintern också. Men det är extra fint att ha de här på sommaren. Och de är väldigt lätta och bekväma att ha på sig. Så det gillar jag. Så de här är absolut en av mina topp 10 saker. Nästa sak är något som är väldigt, väldigt litet. Och då undrar ni, Julia, vad har du i den här påsen? Och ni som är Dollys och har mycket koll på Dolly Style saker och Dolly Style överlag. Så vet ni nog vad det här är. Det här kallas för spikes. Det här är sådana som man sätter i håret. Har jag en bild på det så kan jag slänga in en bild på mig när jag har det här. Så jag brukar göra en fläta och sen sätter jag i de här. Jag tycker det är asnyggt, ascoolt. Och det finns en multicolor och det finns i svart. Och mina favoriter det är de i svart. Nu kommer vi till kläder och nästa sak är den här. Det här är Love Tour hoodien. Så den här finns faktiskt inte att köpa på deras webbshop. Har aldrig funnits. Den vita finns tror jag, om det finns kvar fortfarande. Men den svarta finns inte. Men den fanns på Love Tour. Och jag älskar den här. Den är så fin och så skön. Och jag är verkligen en hoodie person. Eller människa eller vad man ska säga. För jag är en sån person som fryser hela tiden. Jag är väldigt, väldigt frusen av mig. Så jag överanvänder tjocktröjor, hoodies och långärmade tröjor. Varma tröjor överlag. Så det är verkligen min grej. Och jag tycker det är så fint med det här metallic hjärtat här. Det är verkligen jättefint. Och så är det två snören här som man kan dra åt också. Luvan om man vill det. Och jag älskar när det är huva på. Det är så mysigt. Så den här är absolut en av mina topp 10 saker. Nästa sak är ett par pyjamas shorts. De ser ut så här. Det kanske också lite mer som passar till sommaren eller om man har ett väldigt varmt hus. Vi har det ganska kallt på vintern. Men ibland är det varmt och på sommaren då är det väldigt, väldigt varmt i vårt hus. Så då älskar jag de här. Alltså kolla de här pyjamas shortsen. De är jättegulliga. Och det som är så bra är att de är så pass neutrala. De är liksom bara rosa typ. Med en Dolly Style logga och en rosett. Med volanger och så. Det är små detaljer. Men det är ändå liksom en basfärg på det. Vilket gör att man kan styla det. Med ungefär vilken tröja som helst. Vilket är väldigt skönt. Och jag tycker de här är jättesnygga. Och de är väldigt, väldigt bekväma. Och det viktigaste för mig. När jag ska ha ett par pyjamasbyxor och sova i, det är inte att de ska vara snygga, utan det är faktiskt att de ska vara bekväma. Och de här är snygga, men de är också väldigt, väldigt bekväma. Och det är det allra viktigaste för mig, tycker jag, när man ska sova i det. Nästa sak är den här, och det är en magtröja som ni kanske ser. Den är så fin, extra fin att ha till ett par kanske svarta jeans, vita jeans, kanske ett par blå också, vad vet jag, ett par rosa, vilken färg du än har. Eller en Dolly Style kjol eller en kjol överlag. Det är väldigt fint att ha till kjol. Speciellt på sommaren, då är det asfint till kjol. Och just den här tycker jag är så fin. Den är rosa. Så här ser det ut. Alla mina plagg typ här är rosa. In princip, men det är ju för att
jag föredrar färgen rosa mest. Och min favorit är Molly och det är ju hon rosa. Alltså det är därför de flesta är rosa, men allt finns i blått och lila också. Och jag tycker de är lika fina de med egentligen. Men det är bara att jag har plaggen i rosa. Och till den så föredrar jag den här kjolen. Det här är en hängslekjol. Ska vi se så att vi får ordning på hängslarna här. Ja. Ska vi se. Så. Jag tycker att den här är superfin. Den gör sig inte rättvis när man bara håller upp den så här. Utan den är snyggare på. Och det som är så bra är att man kan ta av de här hängslarna här. Och man kan även justera dem. Jag har dem på det kortaste. Men man kan göra dem längre också ifall man vill det. Och något som är väldigt snyggt är ju såklart att ha dem så här. Men också att ha på sig kjolen och bara låta dem hänga. Men då är det snyggast att ha långa hängslen, brukar jag tycka. Man tycker olika, men det tycker i alla fall jag att det brukar vara. Jag tycker att den här är superfin, speciellt till den där tröjan. Så det här är absolut en av mina favoritplagg. Sen till kjolen så kan det vara väldigt bra att ha dem här. De här kan man ha som vanliga shorts om man vill det. Men det här kan man också ha under kjolen så att man inte visar hela rumpan eller trosorna eller ja, ni fattar nog. Så de här gillar jag jättemycket och jag tycker de är väldigt sköna framförallt. Jag är en person som är väldigt överrörlig och när man är väldigt överrörlig så är det vanligt att tycka om plagg som sitter åt väldigt hårt. Speciellt typ vid, alltså här, vid alla leder och så. Och jag älskar att ha någonting som sitter åt i midjan, alltså typ på magen och över typ benen. Så jag tycker att de här är så bekväma. Alltså det är inte så att de sitter hårt, jag tror ni fattar, men alltså det är tajta shorts. Och det är så snyggt för det är samma färg som kjolen och de syns inte så jättemycket att man har shorts. Till exempel skulle jag haft ett par gula shorts under den här kjolen och man typ snurrar lite, då skulle jag ju kanske ganska fort någon tänka, har den personen gula shorts på sig under? Men det tänker man ju inte direkt när man har dem här under. För det är samma färg, vilket är jättenice. Sen kan man ha den, alltså man kan ha dem under vilken klänning, vilken kjol som helst. Jag brukar använda dem här under mina vanliga klänningar också. Om jag inte känner för att visa hela rumpan framför alla folk. Sen kan jag också säga att det här blir typ 11 saker eller 9 saker. Beroende på hur man vill se på det. För nu kommer vi till nästa sak och det är då den här. Och jag väljer att visa upp den blå för att jag har den blå. Jag har den rosa också. Men tröjan passar inte mig i den rosa utan den ska jag byta. Men jag visar upp den blå då eftersom det är min rätta storlek. Och det är då den här tycker jag är så snygg. På den blå då så står det Holly. På den rosa står det Molly. På den lila så står det Polly. Och jag tycker det är så fint. Det är väldigt så här fin text om man säger så. Det är liksom inte bara text utan den är skriven väldigt fint. Det är en fin, vad heter det? Ett fint typsnitt, så heter det. Och sen älskar jag de här ränderna här som är i lite såhär metallic. Det tycker jag är ascoolt. Jättefint. Och sen mudden, det bästa av allt. Mudden här nere i midjan. Så man kan sätta tröjan på så många olika sätt. Man kan sätta den längre upp. Man kan dra ner den längre ner. Och man kan styla den på väldigt många roliga sätt. Och det gillar jag verkligen med den här tröjan. Sen så byxorna till. Det här är faktiskt de byxor som hör till. Och de här tycker jag om jättemycket verkligen. Vi ska se här på den här. Det är på höger ben. Så har den två såna här metallic ränder. Och sen har den bara Dolly Style-märke och snörning. Med mudd i midjan och mudd här nere. Och det är då byxorna som hör till tröjan. Jag tycker att de här är jättebekväma. Mjukisbyxor. Och så snygga. Och de är väldigt fina till tröjan. De här har jag hemma hur mycket som helst. Och sen nästa sak. Alltså jag tror att känner ni mig. Har ni kollat mycket på min kanal. Ni vet att jag älskar mjukiskläder. Det är verkligen favoriten. Och här så har vi en typ en hoodie. Beroende på vilken storlek man väljer i den och hur lång man är. Så är den kroppad eller inte kroppad. På mig är inte den här kroppad för jag har i storlek S. Och den är ganska så här oversized på mig. Vilket är jätteskönt tycker jag. Men väljer man en mindre storlek. Hade jag valt kanske 152 eller 140 eller någonting så hade den nog varit kroppad på mig. Den har i alla fall ränder här på sidan och ränder som går här under armarna. Och
eller render och render en text kan man väl säga. På den så står det då Dolly Style. Jag tycker det är jättekult med de här ränderna. Och sedan sista saken är då byxorna som är till. Och det som är så coolt när man har det här tillsammans är att tröjan liksom, nu vet inte jag hur jag ska visa här, men tröjan går liksom ner över byxorna så här på mig. Lite grann, precis ovanför mudden. Och då har vi texten här. Och så fortsätter den och följer ner på byxorna. Eftersom att texten är på byxorna också där det står Dolly Style. Och jag tycker att det är verkligen supersnyggt. Och jag älskar, alltså jag tycker verkligen det är så snyggt just med den här texten här. För det känns lite så här sportigt och så. Och jag gillar verkligen sportiga kläder. Det är lite min grej att vara sportig och ha sportiga kläder. Det är vad jag älskar att ha på mig. Så jag tycker det är så snyggt. Annars har den, precis som de andra byxorna, mudd här uppe, snörning och mudd här nere. Och sen så har de ett sånt här My Team märke eftersom att det är från kollektionen My Team. Och det var faktiskt mina topp 10 Dolly Style saker. Ni får gärna berätta vad era topp 10 Dolly Style saker är om ni orkar skriva topp 10. Och det behöver inte vara saker som ni har, utan det kan även vara saker som ni kanske vill ha eller som ni inte har. Som ni tycker är topp 10 bara. Och orkar ni inte skriva 10 saker, så berätta en sak som kanske är er favorit från Dolly Style Shop. Och om ni inte är Dollys, så kan ni ju berätta om ni har någon favoritsak. Till exempel om ni gillar en annan artist eller skådespelare eller vem den är, så kanske den har en merch eller någonting, ett klädmärke. Då får ni gärna berätta det för mig, för det hade varit jättekul att läsa det också. Men det här var allt för den här videon. Så jag hoppas att ni har gillat den. Så får ni ha det så bra, så ses vi i nästa video igen. Och glöm inte att sprida kärlek. Hejdå!